Gävle. God middag, god kväll, god afton. Välkomna till studion, välkomna ut i landet. Vi siktar mot julen nu. Jag har sjungit in mig på Feldreichs gamla specialare Ser du stjärnan i det blå. Men den kan man väl inte konkurrera med. Ser du stjärnan där uppe, Ann-Gun Rittman, domare. Välkommen. Och några övriga regler behöver vi inte köra för det här kan ni bättre än vi själva. Och framförallt ni där hemma, jag vet det, ni kan svaren på alla frågor. Därför att man gör sina bästa matcher på läktaren, det är en sanning som kan understrykas gång efter annan, eller hur Stellan Sundahl? Jo, det är helt rätt. Den riktiga jaktagelsen. Och Stellan vann förra veckan i god stil. Här får han möta Lotta Bromé. Välkommen, det är inte ofta du visar i tv, men man hör dig i radion. Ja, det gör man. I vilka sammanhang? Under sommaren så var det Sommartoppen och nu under hösten har jag precis avslutat Vägskäl, en ny programserie. Mm. Och fortsätter med Klang och Company varje dag. Om man ser så trevlig ut som du, och ja, nu är jag ute med hoven här, ja, jag märker det. Ja. Så ska man inte hålla på med, jag menar, du har ett typiskt tv-utseende, men jag har ett radioutseende om man säger så. Du är snart i tv förstås. Jag vet inte. Jag vill väl vänta tills det är något som jag känner är bra för mig och något som passar mig. Mm, då säger jag som sportjournalisterna brukar säga så här. Har du fått många anbud? Och vilka har du fått ifrån? Cagliari, Bari, Parma? Nej, det är några stycken jag har fått, men det har inte känts rätt än. Så bråttom är det inte. Jag är bara 25 år, så att jag får vänta lite till. Ja, då har du nästan några år framför i branschen. Det finns ju de som är 80 och 90 och sådär. Mm. Tror jag säkert. Vi ska se hur pass mycket du kan. Mm. Nu möter du den här skånska fenomenet, världsmästaren i humor, som trycker på knappen. Ser jätterolig ut när han gör det. Det var ett visst krav. Inte den minen. Inte den minen. Den är bättre. För vilka slags speciella djur är orten Nusnäs världskänd? Nusnäs? Nusnäs. Inte snus och inte mus. Inte brännbina på sig. Inget åt det hållet. Nej, alltså. Utan det ska börja på N, som i Niklas. Ja, det är lämlar. Det är en innovation över natten, Lotta. Ja, änder tror jag. Änder! Dalahästens egen hemort. Där drar skammens rådnad fram nu. Lotta, ja, trycker i din serv. Lämlar och änder. Jag har väl aldrig den svenska nationallämmen. Om man är medlem av regeringen brukar det sägas att man sitter på en speciell form av stol. Vad kallas denna? Riksdagsstol är det ju inte i alla fall, ska se. Inte riksdagsstol om man är regeringen inte. Men regeringen, det är en gammal... Ja, det var det jag hoppades på, att den skulle bli såna gamla frågor från 40-talet. Alltså, det här är 1840-talet i så fall. Taburett, tror jag. Taburett, det är rätt. Ja. Det är mycket gammal stil. Ja, det är det. Ja, ja. Ja, fram till 1856 satt man tydligen på taburetter. Så det var 40-talet, fast... Säkert tillverkade i Nusnäs också. Det kanske är gunghästar. Ja. Vem fick makten i Sovjetunionen efter Stalins död? Det var väl Khrushchev, var det inte? Det var Nikita Sergejevich Khrushchev. Han, ja. Var han som dunkade dojan i bordet i FN. Slog takten till världssymfonierna. Kultur! Vad heter den norske komiker som gestaltar figuren Marve Fleksnes? Rolf Wesenlund. Alltså! Hurun, ja! Det är han. Som du märker, Lotta, ska man ha tur med frågorna. Ja. För det här kan han ju egentligen inte med. I vilket europeiskt land betalar man med dinarer? Jugoslavien, ja, exempelvis, ja. Det är fyra. Har du någon poäng där borta? Nej, jag har inte det. Nej, det var det där Nusnäs du hade chansen på. Ja. Kultur. I vilken operett är Sylvia Varesco huvudperson? Jo, det är Kärnasfostina. Ja, visst! Vilken gissning. Kan du någon melodi ur Kärnasfostina? Nej. Och även om jag kunde det, så om jag sjöng den skulle du inte känna igen det. Så att, Ja, men sjöng den så kan vi få gissa vad det är för låt sen. Får man ta Kärnasfostina med sig? Nej, det kan vara något sånt. Ja, det är mer bohem kanske. Mer bohem, ja. Ja, vi släpper det projektet. Nu leder du Lotta, vad synd om dig här. Ja, jag tycker det. Ja, nu kommer han på en tryckare här på 5-0 och det är matchboll. Vi försöker med kultur, ska vi se hur det går. Vad heter författaren till bokklassikern Sagan om ringen? Tolkien heter han. Ja, det gjorde han.
Jaha, västerut. Det kan kanske vara någonting. Det är din andra inteckning nu, va? Ja. Då ska du ha en V2 här. Du ska få sväva högt, högt över Göteborg. Göteborg står här, men det är väl samma stad. Mm. Du har vunnit en resa med luftballong över Göteborg. Det har jag längtat efter hela men livet. Men väntat... Det är vi som uppfyller alla önskemål. Men du, en sak vill jag råda dig bara. Att om det är Chalmers ballongkorps som kommer och erbjuder sig att flyga över Göteborg, säg konsekvent nej. Jag har flugit med dem en gång. Ballongen lyfte 3 meter, sen ramlade vi ner i en sjö. Var så en liten ballong bara? Tror du verkligen att små ballonger kan föra mig upp ens 3 meter? Lennart Risberg! Jaha, boxare. Det var några år sedan sist när gossen gick i ringen med röda strumpeband eller vad det heter. Det var länge sedan. Kan du upplysa de unga människorna om när farbror var uppe och slogs mot andra? Ja, slutade 1965. Bar de ute då eller gick du rakryggad ut? Jag lyckades ta mig ut ganska rakryggad. Och du var bra nära en VM-fight, för jag tror du mötte en kille som heter Carl Bobo Olsson på stadion. Och det var det närmaste du var VM. Ja, jag var ganska nära. Mm. Men det, då slarvar du bort chansen, va? Ja visst, man måste ju dela ut lite chanser till andra också. Ja. De sa på den tiden, Risberg är en generös typ. Han tar emot 5 slag för att lämna ut 1, sa de. Men det var inte så, Lennart. Nej, det var inte så farligt. Och mycket kan du om allt möjligt, det vet jag. Ja, nyligen jag hörde tjejerna, jag har inte klarat mycket där heller. Var det inte? En eller två frågor kanske. En eller två. Men nu ska du slå ut den här skånska fantomen. Varsågod och tryck nu, Stellan. Du ställs alltså, Lennart, det är första gången du möter en världsmästare. Men jag tror Stellan är mycket glad för att det inte är boxning det här. Det är jag nöjd med. Du är nöjd med det, ja. Vad har Hereford, Jersey och svensk låglands gemensamt? Det är kor. Det är kor, det är riktigt. Får man ta korna med sig in? Det börjar folk börja ana vem som kommer här sen. När på dygnet ska en soiré rätteligen äga rum? Det är på kvällen. Rätt. Efter franska ordet. Soir. Rätt. Du behöver inte vara ängslig, Lennart. Du kommer in i andra ronden i så fall, när han har slagit av sig. Blandat. Vilken barnsköterska med paraply tänker vi på när vi hör ordet superoptimoptistoppipangfenomenalistiskt? Mary Poppins. Mary Poppins. Ja. Kan du sjunga melodin för oss, eller? Supercalifragilisticexpialidocious, jag kan ordet. Ja, ah, det är bra. Det tycker jag. De gamla vikingarna, det här är historia förstås, vad annars, seglade ända till det som de kallade för Blåland. I vilken kontinent hade de då kommit till? Blåland, då var de i Afrika. Ja, det var de. Visste du det var en chansning? Ingen aning. Blåland, Blåland, here we come, sjöng de då. Just right where we... Mm-mm. Vad heter... Ja, det är lätt det här också. Men du tar det. Vad heter flickan som dansar med Fredrik Åkare i balladen av Cornelis Vreeswijk? Hon heter Cecilia Lind. Och lilla fröken Cecilia. Kan du sjunga den också? Nej, det tror jag inte. Nej, vi ska se. Jag tror Sina kan ju hela Cornelis på ett annat sätt än det, tror jag. Vi ska höra, Siw Malmkvist kommer så småningom, vi ska höra om hon kan. Hon kan allt. Hon kan allt. Vad kallas en tredimensionell cirkel med ett vanligare namn? Klot. Klot! Ja, du resande Sven, nu har du visat hur ruskigt intelligent du är. Nu ska vi se. Hinner du resa någonting med alla dina apropåer och sånt där? I alla fall... Stå på lut, ja, kanske. Det här är trevligt alltså. Det, jag avundas dig. Du har vunnit en 6 dagars resa till Norges fjordar och västkap. En saglig vacker resa. Det är, tror jag. Välund! Tack så mycket. Ja, det innebär att Risberg inte fick säga någonting. Du fick flytta ett steg uppåt ändå, för vi är sådana i det här programmet. Generositet. Vi tar emot 6 lag för att lämna noll eller något sånt där. Välkommen, Siw Malmkvist!
tackar. Kunde du den där om lilla fröken Cecilia Lind? Mm. Ja, jag höll på att säga Jenny när jag satt där borta. Jenny Lind. Kan du melodin? Cecilia Lind. Ja, den är så söt. Ja, ja du Sivan, du är eternellen i svensk nöjesliv och alltid lika kul att se dig. Du är Pippi Långstrump och du är sjunger på estrader och du är på teater. Vad tycker du egentligen är det roligaste att göra själv? Ja, jag tycker mycket om att spela för barn, för jag, det går lättast. Ja. Men ja, jag tycker om att sjunga, jag tycker om att snacka. Ja. Allt. Jag är hemskt glad att du inte talar skånska nu, för att, ja, men jag har inget emot Skåne, tror inte det, men jag är omgiven som fordon Gustav Adolf, Adolf, du vet, av dåliga Skåninga. Rådgivare och form av Skåne. Mm. Det. Eller var det med, han blev tämligen fet? Ja, det var någonting. Ja, det var någonting, ja. Mm. Men du har bearbetat, hur blir man av med en dialekt förresten? Ja, det är bara... Man hör ju på radion ända sedan man var liten, va? Ja, men nu talar så, du ju skånska. Ja, hur blir man av med den? Jo, det är så här. Alltså, man lär sig, förstå. När jag kom till Stockholm så, första gången, så sa jag till en som jag tyckte var så avundsjuk. Och sa, hörru du, alltså du får ju faktiskt ge fan. Jag var så förtröden, hörru. Och hon sa, vad sa du? Vad betyder det, förtröden? Vet du det? Jag trodde man sa förtröden, det heter avundsjuk. Så ja, så småningom så lär man sig att vända på tungan bara. Ja. Och där gick du då på Nybrogatan och felparkerade din rullebö. Då kom det fram någon och var förtröden på det. Nej, vi kan inte hålla på så här. Nej, det kan vi inte. Kom igen. Du är ju en söderkis. Förstår du, hajar du något av klyket? Jo, det ligger ju söderut det också. Vet du. Nu får du komma till tals, för nu har du första trycket här. Slå med höger, Risberg. Ska vi se vad det blir av det. Det blir blandat. Av, jo det här grejer du lätt. Av vad bestod kejsarens nya kläder i sagan med samma namn? Det var ingenting alls det. Ingenting. Han var barfota. Han var barfota över hela kroppen. Vill du trycka? Det blev en poäng det där. Han har gått ut hårt. Jabba med högen. Kultur. Vad är egentligen den rosa pantern i Peter Sellers-filmen med samma namn? Det är en polismästare, Clouseau. Är det inte det? Ja, det är just precis vad det inte är. Man ska kunna misstänka det. Men vad är egentligen den? Rosa panter. Rosa pantern, ja, i Peter Sellers film. Vad är egentligen den? Är det en puma? Ja, det kunde ha varit en puma. Nej, jag vet det inte. Är en... Boven är det i dramat. Nej, försök inte. En älg. Va? En älg. En älg. Ja, det är en ädelsten. Ja. Visste inte jag heller. Sivan, nu får du serva. Vi är ställningen 0-1 och vi har natur på gång. Vad för slags djur är en vattenmokassin? Det är inget djur. Jo då. En bäver. Nej då. En orm. Det är en orm. Visst, klarar det. Alltså får jag såna frågor fortsättning det så kommer, länge? Det beror ju på. Det är sex ämnen. Du trycker ju själv. Jag bestämmer inte. Det är du som trycker. Är det en enorm orm? Nej, det är en liten grej. En liten grej, ja. Är den giftig? Ja, den är ganska giftig. Jag trodde mokassinen var doje. Jag har alltid indianromaner en gång i tiden. Hjortfot, vad de heter. Vem har namnsdag den 29 februari? Akta så att inte gå på en propp nu. Det måste ju vara Gustav. Nej, det är väl någon annan gång. Inte i juni det. Det är ingen. Det är det väl? Ja, det var fjärde år i så fall. Ja, men då är det någon. Men vem? Ja, ja, det är ett vackert namn. Nej, ingen aning. Ann-Gun, jag glömde presentera dig. Rittman Blommare, har jag presenterat dig? Ja, kan du inte tala om vem som har namnsdag 29? Ja, det är Maria. Därför att den 24 februari då när det är skottår, va, då är det alltså skottdagen som då flyttar man fram det. Annars är det 28. Hopplösa frågor. Maria, Maria, Maria. Du får trycka nu. Om du kan svara rätt den som har födelsedag den 24 februari så ska jag tänka på det. Det är jag. Historia. I riksregalierna ingår en speciell frukt så att säga. Vad för slags frukt? Äpple. Äpple, rätt. Ja, äntligen äpple. Passade frågan innan nu då? Men inte nu. Nej. Om för vad...
Om vad för slags idrott handlar filmen Triumfens ögonblick? Det var en film som gick för några år sedan som blev mycket, mycket populär. Och vet bra, inte. Och handlade om en gammal... Boxning. Bara för att kila in det hos honom här hos pugilisten. Och pugilisten, vet du vad det var? Jag har ingen aning, men jag tar en rövare. Allmän idrott då. Ja, vilken allmän idrott då? Ja, vi kan då. Släggkastning. Nej, hade du sagt löpning hade du fått rätt. Det, filmen hette Chariots of Fire i original. Det handlade om brittiska löpare. Vem ska trycka det här? Lennart, som faktiskt leder. Vilket är en högoddsare. Historia, i vilken stad blev Raoul Wallenberg arresterad av ryska trupper i januari 1945? Eller sovjetiska får man väl säga då. I Budapest. Budapest är rätt. Kom igen nu. Tryck på där. Och kultur handlar om här. Vad heter detektiven Ture Sventons trogna sekreterare i efternamn? Det var en Maria. Ja. Jag kan icke det. Ja, men du får chansa på ett namn. Ja. Andersson. Nej. Sivan. Jag vet absolut ingenting sånt. Nej, men där det är väl... Ja. Så, ta ett namn nu. Berg. Berg? Ja. Jag vet inte. Fröken Jansson heter hon. Du får trycka för då. För du var så nära så du får trycka. Nej, det är hopplösa frågor här. Ja, visst är det. Det är jättekul frågor. Alla frågor som man kan svara på är bra. Alla som man inte kan svara på är jävligt dåliga. Det är så, Malmqvist. Ja. Nu ska du få ändå så. Klarar du inte den här så åker du ut. Vilken svensk stad brukar kallas för Gurkstan? Västerås. Yeah! Det var en jättedålig fråga. Vilken amerikansk delstat har fått sitt namn efter en fransk kung? Efter en fransk kung? Ja. Delstat? Ja. Åh gud, vad svårt. Vänta nu. Ja. Ja. Nej. Lennart? Chansar på Louisiana. Ja, men det är ju rätt. Louisiana. Efter kung Ludvig. Fyra har du tryckt nu. Ser inte så förskräckt ut. Du har rätt ibland. Kultur. Vem spelade gudfadern i filmen Gudfadern? Marlon Brando. Marlon Brando. Det är så lätta frågor. Kan Christine, det blir ju så här ibland. Det är du som tycker fel. Nu har han matchboll här på pugilisten. Natur. Nu är det spännande. Ja, mycket. Vad mäter man med hjälp av en kronometer? Tiden. Rätt! Ja du, vad blev det där? Det blev österut. Har du någon poäng tidigare? Är din första resa? Ja, det är första resan. Första resan. Du har vunnit en resa till Öland. Aj. Där du kan titta på flyttfåglarna vid Ottenby. Vi har reserverat en säng åt dig på vandrarhemmet. Och sen får du skorpor och brödsmulor med så du kan mata fåglarna. Tack. Är det någon som kan sätta en tvångströja på Malmqvist där borta innan hon river studion? Sivan, livet är ju sånt. Det har sina ups en dag. Ja, jag vet att alla frågor man kan svara på är jättekornig. Hasse Andersson, välkommen! Ja. Slog igenom som 20 kilo mer kvinnaböske. Men nu är det 20 kilo borta och kvinnaböske. Har du också tagit bort det? Ja, nej, det är inte 20 kilo borta. Vad är det då? Inte, nej, jag tror inte det är något borta om jag ska vara ärlig. Nej, men jag brukar tuffa till skägget lite sånt när jag tycker jag ser för rund ut. Man har sina trick. Ja. Men namnet, du kör med Kvinnaböske? Ja, jag har flyttat ifrån Kvinnaböske. Jag bor i Båstad nu, va? Men det hänger, Kvinnaböske hänger mig ändå. Va? Jag var ute på turné och så där så skickar man ut sådana här annonsavdrag. Så står det Hasse Andersson så lägger de själv till Kvinnaböske. Det man kommer inte ifrån det, va? Men det... Du behöver inte komma ifrån det. Nej, jag tycker det är roligt, det är fint. Mm. Det är fortfarande lika fint. Och den här gamla hunden, den förföljer dig? Den jagar dig runt landet? Ja, det gör den. Vi har skaffat en ny hund nu, Limpan. Så, allting är precis som det ska egentligen. Alltså. Ja. Är du lite skraj för den här Risberg som visar sig besitta enorma kunskaper? Ja, men han är mycket snäll.
människa. Vi satt och drack kaffe och fika där ute. Så han lade i socker och te. Ja, visst. Det här var jättefint. Hur kan man visa att man är snäll när man dricker kaffe med någon? Ja, när man sitter och pratar och sådär, så sonderar man lite så man inte får sig en lösning när han är mycket snäll och fin. Alltså, med, med nosen skjuter han ner sin sockerbit in. Ja, ungefär så. Ja, nu kör vi pojkar. Risberg först. Natur. Vilken böna använde aztekhärskaren Montezuma för att göra sin favoritdryck? Vilken böna? Kan vara kaffe kanske? Nej. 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 En brun böna måste det ha varit. Ja, men du får tala om vad det är för böna. Nej. Hugg till! Nej. Kakao. Kakaoböna. Så du var, det var inte... Jag var halva var rätt. Nej, jag tänkte mer på en flickböna. Ja, jag förstår det. Det är klart, det är bruna bönor. Det är pangbruna för dig. Nu får du serva. Du får trycka lite hårdare. Så vi är svåra på den punkten. Historia. I vilket nordiskt land kan man bli tilldelad elefantorden? Elefantorden? Det måste vara Danmark. Ja, vegan! Jag har fått en sån där, men då var det en sån här biraorden hos Carlsberg en gång. Jag vet inte om det är samma de menar, men det var nattens sena timmar. Vi talade om en annan gång. Vilken långärmad tröja utan krage har fått sitt namn efter en brittisk adelsman? Långärmad tröja utan krage. Det måste ha varit en pullover. Lord pullover. Jag känner det då. Cardigan. Vadå? Cardigan. Cardigan kanske, ja. Det är rätt. Är det inga armar i den? Långa. Lord pullover och Lord Cardigan. Ja, yes. Varsågod Lennart. Lord Risberg. Ska vi se vad du hittar på. Natur. Vilken planet i solsystemet kallas ibland för aftonstjärnan? Aj. Aj. Man har dratt igenom någonting. Ja, visst. Venus. Venus är rätt! Den satt ändå. Du kan det där, så ser han så oskyldig och snäll ut och säger jag vet inte. Och sen så kommer det som ett huggormsbett eller ett vattenmokasinbett. Geografi. I vilken stad höll kalifen Harun al-Rashid till? Det är alltså han som är omtalad i många av berättelserna i Tusen och en natt. Bagdad. Bagdad är rätt. Jag läste nyligen Tusen och en natt. Jag läste massa kapitel innan av en lärd man. Och de där är ju sammansatta från olika delar av Orienten och Egypten till och med, de här Tusen och en natt. Jaha. Du vet varför det blev en natt till, va? Ja, det tar vi sen. Det är en lång historia. I vad för slags penna använder man materialet grafit att skriva med? Ja, det är de här... Ja, jag vet inte vad de heter. Det, du vet vad de heter, alltså. Jag vet att du vet. Graffiti. Nej, du. Försök inte med oss. Det är chansen. Blyerspenna. Blyerspenna är rätt. Hade du för i plugget för de här pennorna, vad de heter nu. Sport! Både 1988 och 90 vann Stefan Edberg Helsingen i Wimbledon och bägge gångerna var det samma motståndare. Vem? Ja, det borde jag ju naturligtvis ha kunnat. Boris Becker. Boris Becker, rätt. Ja. Mm. Det är belysning, det är kameror och det hela köret som gör att man kan tveka på sånt som man absolut är spikbergs på när man sitter hemma vid TV. Natur. Vilket namn brukar man använda om den tid som förflyter mellan att man blir smittad och att man blir sjuk? Inkubationstid. Ja, då, det är så det. Har du grejat det, Lennart? Ja. Jag servar med överskruv. Det gör du, och då får du en historia. Oh ja. Inte särskilt rolig historia. Vilken viktig händelse inträffade den 16 mars 1792 i Stockholm? Ta den en gång till. Ja, det ska jag gärna göra. Jag tar den i slow motion. Mm. Vilken viktig händelse inträffade den 16 mars 1792 i Stockholm? Kan det vara blodbadet? Nej, då rann det fortfarande i så fall efter flera hundra år. Men...
1792. Ja, då Ankarström var i stöten. Ja, Ankarström var i stöten. Ja. Kan jag, visst. Ja, vi har upptäckt det så här tråkigt attentatet mot Gustav den tredje som Lennart översätter till. Det var då Ankarström var i stöten. Ja, visst. Ja, visst. Det är fyra lika. Det var bra. Attentat, ja, ja, man kan ju uttrycka på fler sätt. Men vi förstod det i alla fall. Geografi. Vilken europeisk huvudstad brukar understundom kallas ljusets stad? Paris. Paris är det! Nu har du matchboll på 5-4. Mot din andra inteckning i vandringspriset. Natur. Vilket namn brukar man använda om en kamel som bara har en puckel? Dromedar. Rätt! Ja, det där att säga att proffsboxare har skallskador, det har vi gått ifrån nu, va? Ja, man har allting inslaget. Ja. Du har vunnit en veckas grundkurs i segling i Blekinge. Så jag har frubåtar och väntar tills isen har gått i vår. Du är bättre det. Ingvar Andersson. Ingvar Andersson, välkommen. Tackar. Revykung i Kristianstad. Ja. Skåning från Börd. Jajamän. Har du bott i Kristianstad i hela ditt liv? Jag Nej, det är det som är så roligt därför att jag är egentligen från Malmö. Jaha. Ja. Ja, ingen kan vara fullkomlig, menar du? Nej, jag menar det. Och hur hamnar du där då, i Kristianstad? Ja, det är inte så långt från Malmö. Ja, det är inte så konstigt egentligen. De hämtade mig till revyn ifrån Malmö, till Kristianstad. Och sen ja, så träffade jag en tjej i balletten, höll jag på att säga, men det var inte så. Men ja, jag blev kvar. De rev mitt hus i Malmö så var jag tvungen att bo någonstans. Ja. Egentligen bor jag i Vinslöv. Ja. Ja. Lennart har tagit två inteckningar. Och stöter på geografi. I vilken svensk stad hittar man det kända Gripsholms slott? I Mariefred. Det är rätt. Ja, har du. Tryck på. Blandat. Vad kan man fira om man varit gift i 50 år? Det måste vara guldbröllop. Ja, det är rätt. Hopp, Lena trycker. Nu ska vi spida upp här. Nu börjar tiden gå ut för oss. Vilken kroppsdel förändrades på Pinocchio när han ljög? Näsan. Näsan som blev längre. Det heter näsa på stockholmska men näsa på rikssvenska. Geografi. Vilket land omnämns än idag ibland som mittens rike? Oj, det vet jag. Ja, sen. Kina. Kina är rätt. Mer att trycka. Risbergs tryckerisport. Vad? Nej, det här är så larvigt, jag lovar. Det är inte lavet, jag lovar er. På heder och samvete, kan du tro mig? Ja, jag tror det. Jag tar den alltså, här står det. Vad brukar man kasta in i en boxningsring för att avbryta en match? Tänk efter nu! Handduken. Handduken, ja. Ja, Risberg, nu är du framme vid matchboll igen. Tryck till, får vi se vad det kan bli. Blir en boxningsfråga nu så får ni bära ut mig mellan repen, för då är min karriär slut. Ordinarie svenska riksdagsval ska alltid hållas i en viss månad. Vilken? September. Rätt! Jaha, det står österut. Och tänk om du på din tid hade varit lika bra i boxning som du är i frågesport. Vilken lysande ringfighter du var. Ja, du var bra ändå. Får trycka om visitkorten. Ja. Ja, just det. Nu är du nyfiken, va? Österut, Sibirien, tundran, tälta där. Du har vunnit en kryssning 4 dagar till Riga, Baltikums Paris, som det också kallas. Och där är det inte många svenskar som har varit, för det har ju varit lite klent med förbindelserna där. Nu ska du sköta om det där och komma hem i ett stycke och ha det riktigt bra där borta. Och grattis till titeln. Och till er andra ute i riket säger vi att nu är den här serien av Supersvararna till enda lupen. Vi tackar er för visat intresse. Jag hoppas att ni har haft lika kul hemma som vi har haft i studion. Och tack publiken. Hej då! We'll be right back.